Far in i helvete eller så. Han låg i någon runka också. Alltså... Ja, jag visste. Alltså, Jimmy kommer in och filmar mig. Han filmar mig just nu. Är det rätt tillfälle att filma mig, tror du? Vad ska du dra nu? Ja, jag känner min syrra och Jimmy. Alltså, ska jag läxa upp han? Kan du vänta en sekund att läxa upp han?